Nu ska vi gå in på operationer på vektorer. Och vi tar det första. Så vi har en definition. Transponatet av en vektor x betecknas x med ett litet t ovanför. Och omvandlar en radvektor till en kolumnvektor och tvärtom. Så här har vi ett exempel. Som vi har en radvektor här. Som är 2, 1, 3, 5. Så kan man hitta transponatet genom att skriva ut så här. Och sen börjar man från vänster högst upp. Och sen ju längre höger ut man går, desto längre ner kommer talen. Eller den data man har. Så på så här, på det här sättet kan man omvandla en radvektor till en kolumnvektor. Och en kolumnvektor till en radvektor. Här har vi en annan. När vi multiplicerar en vektor med en skalär, det är en konstant, så multipliceras varje enskilt element i vektorn med skalären. Till exempel om vi har en vektor här, b, som är 1, 1, 2. Och sen skulle vi skriva 3 gånger den här skalären, den här vektorn. Då får vi 3 gånger 1, 3 gånger 1 och 3 gånger 2. Vilket blir 3, 3, 6. Så hela skalären multipliceras med alla element i vektorn. Nästa definition. Då har vi när vi adderar eller subtraherar två vektorer. Så adderas eller subtraheras varje element för sig. Vektoraddition eller vektorsubtraktion är endast definierat om vektorerna har samma dimension. Och dimension, det var det här. Det här var en med 3 rader och en kolumn. Och den här har en rad och 3 kolumner. Och det här måste vara samma för båda vektorerna. Men om vi säger att vi har en vektor A som är 1, 3, 5. Sen en vektor B som är 5, 3, 1. Då om vi hade lagt ihop de här A plus B, då hade vi fått 1, 3, 5 adderat med den andra vektorn 5, 3, 1. Och då hade vi fått en vektor som är 1 plus 5, sen 3 plus 3 och den sista är 5 plus 1. Som är samma som 6. Så på det här sättet så kan man använda sig av den här definitionen för att addera flera olika vektorer. Men då måste de ha samma dimension. Så om vektor A hade haft 4 element, det hade inte funkat. Eller om det hade varit en radvektor och en kolumnvektor. Vi går vidare. Nu går vi in på avstånd. Så det här kallas för Pythagoras sats och det här gäller för rätvinkliga trianglar med en katet A och en katet B samt hypotenusan som är den långa sträckan. Och då för att få fram den här långa sträckan, om man vet två sidor så kan man få fram den sista. Och det sambandet följer som A upp till 2 plus B upp till 2 är lika med C upp till 2. Det vill säga de två olika kateterna i kvadrat. Och det resulterar i hypotenusan i kvadrat. Och det här kan vi använda när vi ska hitta normen av en vektor. Och normen av en vektor, så x, som har de här elementen, betecknas med två streck på sidan av
vektorn. Och definieras enligt att man tar alla värden upphöjt till 2. Och sen adderar vi alla de här värdena. Och när vi har adderat dem, då tar vi roten ur. Och då kommer vi få ut ett värde. Så till exempel om vi hade haft vår vektor som är 1, 1, 2. Då kommer vi få normen av den här. Som är roten ur. Och sen den första, det är 1 upp till 2. Adderar vi nästa som är 1 upp till 2. Och den sista som är 2 upp till 2. Och det här blir roten ur 1 plus 1 plus 4. Det vill säga 6. Och efter det så kan vi inte förenkla något mer. Så den tar alla elementen och sen resulterar det i en siffra eller tal. Det sista vi ska gå igenom, det är lite samma. Men avståndet mellan två godtyckliga punkter, slash vektorer, där vi har A som är elementen A1, A2 och så vidare till AN. Och sen vektor B som är elementen B1, B2 och så vidare till Bn. Beräknas genom att använda normen. Och här tar vi vektorerna subtraherat med varandra. Så då kommer också elementen A1 minus B1. Och det här är kvadrat. Sen tar vi nästa A2 minus B2 i kvadrat. Så när vi har gjort det med alla element, då tar vi roten ur. Till exempel om vårt A har varit 1, 3, 5. Och sen vårt B. Det kommer vara 3, 1, 2. Så om vi ska ta avståndet mellan de här två vektorerna. Då tar vi normen. A minus B. Som är långroten ur. Sen tar vi första elementen i varje. Vi har 1 minus 3 i kvadrat. Adderar vi 3 minus 1 i kvadrat. Och den sista blir då 5 minus 2 i kvadrat. Vi räknar ihop de här. Det här blir minus 2 upp till 2. Det blir 4. Den andra blir också 4. Och den sista blir 9. Om vi räknar ihop det som är under kvadratroten. Då har vi roten ur 17. Så då är avståndet mellan de här två vektorerna 17 längdenheter. Nu har vi visat några olika operationer som vi kan göra med vektorer.